Tjena, tjena och välkommen till filmtipset med Larsson här. Okej, då börjar vi. Då ska vi se här. Har vi True Romance nummer 1. Det är en bra film, den ska ni se, tyck. Ja. Det är med han Christian Slater, Patricia Arquette, Val Kilmer, Dennis Hopper, Gary Oldman, ja, med mera, Samuel Jackson. Och sen har vi nummer 2 på listan, En nyckel till frihet, med Morgan Freeman, Tim Robbins. Den rekommenderar också. Och sen har vi topp 3, American Hex, med Edward Norton. Edvard Fulon. Se den. Tycker jag också ni ska se. Och sen Pulp Fiction. Med John Travolta, Samuel Jackson, Uma Thurman, Harvey Keitel, Tim Roth, med mera. Topp 4. Och sen har vi Gladiator, topp 5. Med Russell Crowe, Joaquin Phoenix. Mycket bra film. Topp 5. Topp 6 är Training Day med Denzel Washington och han där, Ethan Hawke. Mycket bra. Topp 6. The Dark Knight med Christian Bale, Samuel Jackson. Nej. Morgan Freeman menar jag. Jag tar fel där menar jag. Ja. Det lär ut sig som Joker. Ja. Mycket bra. Topp 7. Topp 8 har vi Den gröna milen. Mycket bra film med Tom Hanks. Se den. Topp 8 ja. Och sen har vi Don't Say a Word. Också en bra film med Michael Douglas och hon gick bort tyvärr alldeles för tidigt. Topp 8, topp 9, Don't Say a Word. Och sen har vi Perfect Ford med Kevin Costner. Topp 10. Och topp 11 med Dead Senses med Kevin Bacon. Mycket bra, topp 11. Sen har vi topp 12, Men of Fire med Denzel Washington, min favoritskådis. Nej, det är topp 12. Denzel Washington, härliga. Mycket bra film. Och sen har vi Seven, ja. Topp 3, ja. Har vi Nork. Mycket bra film också. Har vi Rocky. Mycket bra. Copland, Sylvester Stallone. Harvey Keitel. Ray Liotta. Robert De Niro. Och sen har vi The Town. Mycket bra film också. Ben Affleck och ja. Och Falling Down. Mörker dagens. Några andra tips. Nya filmer. Black Clansman. Unga Astrid. Star is Born. Och sitt. Och sist. Only We're Brave. Nu ska jag gissa min favorit. Här är min favorit. Topp 1. Denzel Washington. Kommer på 1. På min favoritskådespelarlista. Och sen har vi, ska vi se vad heter han? Edward Norton, topp. Edward Norton. Topp 2. Och sen har vi Morgan.
Freeman. Topp tre, ja. Topp fyra är Kevin Bacon. Topp fyra är Kevin Bacon. Kevin Costner kommer på fem förresten. Kevin Costner. Topp sex, Russell Crowe. Topp sju, Christian Slater. Topp åtta, Sylvester Stallone. Topp nio, John Travolta. Och sen, topp tio, Tom Hanks. Ha det bra. Hej då, hej.